Men ja, vi ser bara alla runt här omkring. Folk börjar få panik, sliter på barn, livvästar och ja, vi vet inte så mycket. Vi får ingen information. Båten lutar, men inte jättemycket. Jag är orolig för att båt ska funka, inte ja, men jag ser ju folk runt omkring, framförallt sådana som har barn med sig, att de är jätteoroliga. Oppdrettslaksen i nærområdet skal være ute av fare etter ulykken utslipper.